Anders Emilsson stå och avslöja lite saker om hur lotten kom till dem. Ja, men precis, för det var inte du som fick det, det var Eivor, ja. Det är frun, ja. Som fick den på sin namnsdag. Ja, fyra lotter fick hon och skrapa fram en med tre fönster. Och då tänker man så här, hon, Eivor har inte bara tur i spel, hon har tur i kärlek också. Ja. Eller det har ni båda två? Ja, absolut. Det är ju inte illa. Ja, nej, det är bra. Hur kommer det sig att det är du som representerar familjen då? Jo, lite problem med hörsel och så vidare. Så att jag är ju den piggaste. Mm. Så att, får vi se om om du är den bästa på att skrapa också? Ja, det är frågan, ja. Varsågod att ta en lott, Anders. Som är från Örebro, sa du det? Nej. Nej. Där har jag varit en hel del. Det är en vacker stad, tycker jag. Ja då. Har du varit mycket i Örebro, Peter? Ja, otroligt fin dialekt. Gnällvänta, du gillar den? Ja, ja. Den är ärlig. Den är rolig. Varsågod och skrapa. Det var någon som sa, gör pinan kort. Jaha. Så jag börjar. Ja, eller njut av det. Ja. Hur det än blir så blir det ju bra. Det är ju så himla skönt när man står här att man vet det. Ja. Vad ska du göra med vinsten? Vad snabb du var. Ja, jag funderar på om man inte skulle köpa sig en tyrolerhatt. Men jag cyklar så väldigt mycket, så en ny cykel skulle nog sitta bra. Vad vill Eivor ha? Vardagslyx. Vardagslyx, säger de. Vardagslyx. Ja. Det är inte avgjort än då. Nu kör vi. Jag har inte koll på det här riktigt. Hey! 250 000, du har fått en kvarts miljon. Hur mycket sa du? En kvarts miljon, 250 000 kronor. Vad vackert hår du har. Vilken charmig människa. Okej. Kramas. Ja, tack. Åh, vad roligt. Stort grattis. Ja, tack. Se till att ge Eivor en stor, härlig puss på munnen och njut av pengarna av varandra. Absolut.